Ja, jag såg det lite först. Åh, grus. Ja. Bil, ja. Kolla, där borta är Rosis. Ja, jag vet inte. Nej, vi väntar innan sen. Jajamän. Nu är vi på väg till Skillingaryd då, va? På MOOSTY-träff, eller vad heter det? MOOSTY. Ja, nu jävlar får jag sänka här. Ja, det var skillnad. Får jag se när Adam kommer, om ni ligger på ungefär samma här så kan... Sen ändras ju volymen lite tycker jag när man kör också. Det kan vara högt här, men sen med vindbruset där så blir det lägre. Jag har ju stängt av den nu. Ja, nu är det bättre. Ja, nu är det ungefär samma volym. Bra. Jättebra. Vad fan heter det här hålan? Strängsered. Tog vi en liten paus. Bensträckare och vatten. Om ni undrar varför jag pratar konstigt så är det för att jag pratar inför kameran också. Jajamän. Då måste man klena med olja på kedja och grejer. Så nej. Får jag göra adventure? Ja, visst. Och kör vi. Se om man inte kan få till ett dragrace mot självaste Ostbågen här sen.
not tired, I've been waiting, I'm not forsaken. On my own and I'm jaded, energy comes from my hatred. Call me the villain, cause I be killing. I got no feeling, I've been dealing with all my demons. I like to feed them, they be chilling, yeah they be screaming. I can hear them in my mind, they just wanna find any fight, any reason. Dark side, there ain't no place to hide. All your fears are electrified. Welcome to the hard side, where it's all do or die. We're the shadow to the light. I can feel it in my bones. I'm addicted to the thirst. I ain't never let it go, even when it hurts. This is my curse. Adrenaline is surging, ain't no serving. I'm the king, bring me everything that I've ever wanted, that I need.